Hej allesammans och välkomna till den här videon. Den här videon ska vara en fortsättning på en väldigt populär serie och det är testa bästsäljare från olika webbsidor. Och idag har jag valt Skin City. Och anledningen till att jag valde Skin City med lite hets, det var för att den här veckan så har de 20% på allting, för att jag tror att de firar 10 år. Och då har de 20% på rubbet och då tänkte jag let's go. Lite stressad video för att jag vill gärna att ni ska få den här videon idag. Men de har 20% på allting till på söndag. Så om ni vill handla någonting oavsett de här grejerna eller någonting annat från Skin City, så har jag lämnat reklamlänkar här nere. Det är bara att använda dem. Jag kommer också lägga lite rekommendationer här nere på andra saker som ni kanske är sugna på från Skin City. Jag får mycket frågor om saker som för porer etc. För torrhud och så. Jag ger lite små hudvårdsrekommendationer utifrån mina egna erfarenheter här nedanför. Men nu kör vi igång. Första grejen då som jag tänker att vi börjar med ögonen precis som vanligt. Det här är en ögonskuggspalett ifrån märket Laura Mercier. Jag har lite fler saker, minst en sak till ifrån Laura. Det är ett väldigt populärt märke på Skin City. Kolla vad fin! Oh, wow, vad fin palett! So excited! I'm very excited even! Alltså den ser så himla fin ut. Den här heter alltså Parisian Nudes Eyeshadow Palette. Jag har testat lite grann ifrån Laura Mercier, inte super mycket om jag ska vara ärlig. Men det är pudret såklart och lite olika så, men inga supermängder. Så det blir superspännande. Det är ganska mycket Laura Mercier som var väldigt högt på listorna för bästsäljare. Hela grejen funkar ju så att jag går in på en kategori, trycker bästsäljare, väljer någon av de första 6 alternativen. På till exempel ögonskugga, foundation etc. Och den här var då den högsta på ögonskuggspaletten. Så jag har lagt på ögonskuggsbasen för paletten. Låt oss hoppa in i den här. I'm very excited alltså. Super dunder excited. Jag tror att jag börjar med, jag blandar ihop de här två längst ut här tror jag. Som är mer matta. Och sen tror jag att jag packar den här på lite, jag vill ha en lite mjukare look. Jag tror att många som handlar smink från Skin City gillar lite mer mjuk, vardaglig look liksom. Så jag tänker att jag gör någonting lite mjukare än vad jag brukar. Eller så gör jag inte det alls. Jag går väl in i den här måviga ljusa idag då. Jag trycker i alla fall den här måviga skuggan i min globlinje. Alltså där socken sitter, alltså ögonhålan helt enkelt. Och mjukar upp den här ute. Det finns en grön skugga här borta som jag vill använda. Och frågan är om inte det här är story of my life. Jag tror jag ska göra någonting lite mer neutralt. Och sen blir det aldrig speciellt neutralt alltså. Holy shit. Jag tror inte att jag ska använda de här alla mörkaste. Utan jag tror att jag doppar i den här som är lite mörkare. På en väldigt stor och fluffig. Och sen fluffar jag lite grann bara här i ytterkant in i samma skugga. Men lite nedanför. Det är för att jag vill ha lite mer definition. Men jag tror att vi gör den, använder den här gröna alltså. Jag känner det. Men jag vill bara ha lite mörkare på hörnet så att ögonskuggan inte faller ut ifrån ögat sen. De här skuggorna bländar för övrigt. Superfint, supermjukt och väldigt enkelt. Om man vill ha en mjukare look nu när man bara har definierat lite grann, då tar ni någon av de ljusare skimmerna nu och bara packa på. Men jag ska köra den här gröna. Jag ska bara det. I'm just doing it och jag börjar med mitt finger tror jag. Åh, den är jättefin och jag gör det över hela locket. Oj, oj, oj. Wow. Jag har faktiskt en Make the Make mist här och Make the Make ser ju Skin Citys egna märke. Och sen så blöter jag den lite grann. Alltså den är verkligen jättefin, men väldigt mjuk. Och jag tror ju att det är någon typ av sotning som många skulle tycka om när det blir väldigt mjukt. Vi får se hur det ser ut när det känns färdigt. Men jag tar bara lite grann av skuggan över som är en lite ljusare grön. Och lägger lite definierande mitten på bara med fingret. Den var mycket mer pigmenterad. Så att det blir lite definition även att vi går från mörkt till ljust. Även om de här skuggorna i sig är lite duochrom med den här gröna. Att den går lite olika färger så blir det jättefint. I really like it. Jättefin palett som är jättelätt att jobba med, men den är väldigt mager i pigmenteringen. Det behöver inte vara någonting negativt. Det här blir ju ett jätteeffektfull sotning som jag tror genuint att det är väldigt många människor som skulle tycka om. Speciellt om man gillar den typen av lite mer nedtonad makeup som jag förhoppningsvis ska få till idag. Så
Jag gillar den jättemycket faktiskt. Det här är verkligen en kvällsluck för någon som inte gillar lika mycket smink som mig. Och för det är den jättetrevlig. Den har fina jordnära toner och en liten färgklick. I like it. Jag har två brynpennor. Jag beställde en men jag fick två. Brunett och medium brunett är det här. Det här är alltså ifrån Jane Airedale. Och jag har testat lite ifrån märket tidigare. Men inte super mycket. Vi ska se här. Jag tror att den här färgen kommer jag tycka om. Det var medium brunett. Det här är en ganska standard liten smal penna. Ingenting liksom. Jag behåller båda. Nu ska vi se här. Ja, kanske brunett. Vi ska se. Jag börjar med att borsta upp mina bryn lite. Det fanns ingen bryngelé som jag inte hade testat tidigare. Eller jag hittade ingen. Det blev ingen bra så jag tog ingen bryngelé. Utan jag tyckte att det räckte med brynpennan då. Det här är alltså Jane Airedales penna i brunett. Ska jag se här. Jag har lite så här tunnare områden. Oh, den här färgen var perfekt på mig. Jättetunn och lätt att hålla i. Pigmenterad men inte för pigmenterad. Oh. Okej, jag förstår nog verkligen vad de menade med att den här var populär. Väldigt trevlig att måla strån med. Jag får en mycket mer fyllighet i brynet som jag tycker att jag har tappat lite grann. Nu har jag dock inte färgat mina bryn på extremt länge. Eller fixat dem liksom. Jag har rakat dem lite bara för att de inte ska bli helt liksom i kanterna. Men perfekt verkligen. Glöm inte att alltid gå in med borsten i slutet. Så att ni ser att det inte har blivit några hårda streck. Här var ett lite hårt streck till exempel. Åh! Alltså jag älskar ändå verkligen mina bryn just nu. Och den här pennan var jättetrevlig. Jag tycker att det tar lite tid att verkligen utvärdera en brynprodukt. Det beror på mycket saker som torkar den ut fort, håller den länge, är den lätt att jobba med över tid, tappar den form liksom själva pennan. Men den här känns väldigt så här sturdy, inte så billig och plastig liksom. För den är inte helt billig heller, men väldigt, väldigt trevlig. Måste jag säga. Lite otippat, det var nog inte en sån produkt som jag trodde att jag skulle älska. But I really like it faktiskt. Super nice. Super, super nice. Låt oss fortsätta med basen. Men jag har ju i stort sett alltid lösögon framför. Och det tänker jag ha även idag. Så jag går och tar på mig det och sen fortsätter vi med the base. Så, nu har jag plockat på mig ett par väldigt tunna och smala fransar. Jag tror att de sitter på ungefär i alla fall. Jag har blötte svampen också, för jag har Make the Makes egna svamp. Den kommer i en sån här liten söt väska som man kan ha den i och torka det och så. Den känns bra, den är ganska hård, men det känns ändå som att den har potential. So I'm very excited. Låt oss fortsätta med ansiktet. För det första vill jag bara säga, det här har ingenting med den här videon att göra, men vi pratar väldigt mycket solskydd, framförallt på min Instagram. Och jag älskar att testa solskydd, och jag är väldigt hård på solskydd. Och Skin City nu då, eftersom de har 20% så tycker jag verkligen att ni ska passa på att unna er ett solskydd. För det är viktigt, inte bara för åldrande och skönhetsdelen, utan man kan få hudcancer om man inte använder solskydd på ett korrekt sätt. Så gör det. Och det här är två favoriter som finns på Skin City. Det här är Skin Citys nya egna solskydd. Det här är emulsionen, det är min favorit. De har också ett mousse, men jag tycker bäst om den här. Och så den är Neostrata, och det är Neostrata som jag har på ansiktet idag. Och det är ett fysikaliskt skydd och det här är ett kemiskt skydd, så det beror lite på vad ni föredrar. Men jag tycker verkligen att ni ska göra det. 20%. Jag kommer länka båda de här nere, för det är två galet bra på marknaden. Verkligen, verkligen bra. Jag har flera favoriter, men just på Skin City så är det där två av mina absolut mest användare just nu. Vi börjar med primer hörni, och där har jag någonting då återigen från Laura Mercier. Och det är deras Pure Canvas Primer Illuminating. Och jag har inte testat någon primer tror jag. Åh, den är så fin! Någon primer ifrån Laura Mercier. Jag har som sagt testat ögonskuggspaletter nu då. Men pudret såklart. Jag tror inte jag testat några foundations, ingenting. Alltså jag kan typ inte komma på någonting. But I'm very excited. Är det skruvkork eller är det... Ja, det var det. Oh, it's so fancy. Det här är alltså en illuminating primer som inte har några silikoner i sig. Jag gillar silikoner, det är inte så. Men jag gillar när det är... Vad ska man säga? Oh! När den... Oh, kolla! Oh yes! När det är en illuminating primer som faktiskt bara gör det den ska. Och inte håller på att blurra och så. Gud, vad fin! Okej. Det här kan ju bli riktigt bra. Jag kan inte säga så jättemycket om primer vet ni, när jag testar dem första gången. Man behöver testa, se, ha det här på sig etc. Men kolla lysten. Nu blir jag alltid väldigt röd när jag rör mitt ansikte så.
Det är inte produkten, jag tar bara jättelite till och lägger här min panna. Så det är inte produkten som gör att jag blir röd. Ni ser att det lägger sig ganska fort. Det är ju då för att jag har en lite känsligare hud typ. Men alltså kolla glowet. Åh, det här kan bli en vinnare. Silicone free, I like it. Den här ser jättefin ut verkligen. Det känns som att det här kommer bli en perfekt bas för nästa produkt. Och det tänkte jag också på när jag beställde. Att jag tror att det här kan bli riktigt bra. För nästa produkt är någonting som ni har bett mig i många år att testa. Och som jag vet är många så här hudvårdsgurus favoritprodukt. Och det är Bare Minerals Tinted Hydrating Gel Cream. Det här är alltså en färgad dagkräm kan man väl säga. I gelformula. Jag är lite rädd att en gelformula kommer att kännas, ni kommer känna igen den nu, kommer att kännas torr på min hud, men jag hoppas att det kommer bli bra. Det här är alltså, för det första så har den SPF 30 i sig, vilket jag tycker är härligt. Det är ett extra tillägg. Man använder aldrig tillräckligt mycket för att få ett fullvärdigt skydd, men det är ett nice tillägg. Det står att det ska vara lightweight sheer to medium coverage, så den ska ändå ha lite täckning i sig liksom. Och jag är så himla taggad. Jag valde den här färgen Birch 1.5. Jag hoppas att färgen är bra. Låt oss se. Jag tror att färgen kan bli bra. Jag vet inte riktigt hur mycket jag ska ta. Oj, det där var alldeles för mycket pannan. Det är sådär när jag inte riktigt ser, hörni. Jag tror att jag tar bort lite och lägger på min hand här. Som jag då kommer kladda ner med sen. Ni ser att jag tog skitmycket. Jag börjar bara med att göra så här. Ja, men färgen kan vara bra. Jag har en grej på spegeln här framför mig som gör att jag inte riktigt ser. Jag hade kunnat göra sådär lättare, så slipper jag göra så här. Nu kan vi se. Okej, den är så himla lätt. Jag ska gå över den här med svamp, jag ska bara jobba ut den lite först. Många sådana här produkter tycker jag jobbar bäst med fingrarna. Men jag föredrar ändå en svamp. Jag har naglarna, jag tycker att det är lite så här så. Men det här ska liksom vara en väldigt enkel, men den har lite täckning. I see it alltså. Jag kladdar av mig lite. Jag tar lite till produkt bara. Och så ska vi se hur den här känns. Alltså med glowet just nu, kolla. Och jag har mer krämprodukter som jag hoppas kommer sitta bra på det här. Det är mycket krämprodukter i topp på Skin City. Det kan jag säga var stor skillnad mot de andra sidorna. Pudret som jag har valt, det var långt ner på bästsäljande på bas alltså. Långt ner innan första pudret kom upp. Shit alltså. Nu vill jag också verkligen poängtera det. Gud, den här sitter jättefult. Nej, det gör den inte. Nu chillar vi. Poängtera att nu när det har varit 20% så kan de här listerna se lite annorlunda ut. Om ni trycker på bästsäljare. För jag beställde precis då när 20% började, så det hade inte hunnit påverka så himla mycket. Okej, okay, jag skulle ändå säga en hög låg täckning. Förstår ni vad jag menar? Det är inte riktigt medium täckning med den mängden som jag tog alltså. Men det är inte... Alltså den är inte lågtäckande, förstår ni vad jag menar? Alltså den är inte, det är inte så att den inte täcker någonting alls. Jag har en del sån här typ av produkter som verkligen bara är en dagkräm med lite tint i liksom. Men kolla min bas. Först tyckte jag att den lägger sig uppe på, men ju mer jag jobbar in den i huden, om jag tar lite till runt näsan. Ju mer jag jobbar in den i huden, desto finare blir den. Ni ska få givetvis en liten närbild sen, om några sekunder. Så att ni får se hur riktig hud ser ut. Men det här ser löjligt lovande ut. Okej, så Laura Mercier och Bare Minerals bara på ansiktet. Ni ser att jag har en helt fantastisk lyster. En sån här lyster som jag ser inte, det ser inte ut som att jag har låtsas lystrat, förstår ni vad jag menar? Utan det är en riktig lyster. Vilket jag tycker ser jättefint ut. Inget glitter, ingenting sånt, utan det har bara en skön oljighet i sig. Så himla fint. På mina absolut torraste ställen, som precis runt näsvingarna, oj förlåt, näsvingarna lite här på hakan, där mina eksem har varit nyligen. Där är den inte perfekt, jag gillar verkligen svampen, det måste jag också säga. Den är inte lika mjuk som en beauty blender, men den känns ungefär som Real Techniques blending sponge. Jättetrevlig, jag älskar formen, så den får ett tumme upp. Det ska bli kul att se hur den är med concealern sen också. Men den här basen är riktigt fin och jag tror att det här kan bli, om den här sitter länge, vilket är den stora fördelen med att det är en gelkonsistens tror jag. Det är att jag tror att den kommer vara otroligt långvarig på huden. Om den är det, då är det här en vinnare inför sommaren alltså. Färgen är bra på mig, men den kommer att bli ljus väldigt snart. Men väldigt fin.
Så basen är mycket lovande, vi får se. Concealern däremot är ett nysläpp och en hypad produkt. Och då, som tur för mig, otroligt bästsäljande. Nu är det något jävla hår här. Det här med att ha hund, hörni. Men det här, hörni, är jag taggad på. Det här är concealern ifrån By Terry och den här är helt ny. Det här är deras Hyaluronic Hydra Concealer och det här är i färgen 100 Fair, som jag hoppas är bra. Och den här ska tydligen vara helt galet bra. Jag tycker ganska bra om By Terrys produkter, men de är hella parfymerade. Och då menar jag hella parfymerade. Det här ser ut som en enorm sån här, oh jävlar vad stor pensel. Det här ser ut som en enorm touche éclat ifrån YSL i komponenten liksom. Det står att den ska vara extra smoothing, hydration, radiance, buildable coverage, blending brush på den. Så man ska liksom kunna både blända då och applicera med den här. I will try this. Låt oss hoppas, oh vad fort färgen kom. Oj, fair var väldigt gul. Men jag vet att det är flera stycken då makeupartister som Makeup Lina på Instagram som har älskat den här. Både på sig själva och på sina kunder liksom. Okej, jag förstår verkligen tanken med om man bara använder en concealer och inte använder bas eller så. Alltså foundation, concealer, eller resten menar jag, förlåt. Foundation, puder etc. Då är det här det enda du behöver. Det tar lite tid för att den är lite mindre. Men den är så bra. Och det gula var faktiskt rätt trevligt idag, för jag var rätt röd i min ton idag. Jag förstår tanken med den här. Jag vill se. Jag kör svampen lite grann. Oj, vad fin. Oj, oj, oj. Hoppla, hoppla. Det doftar ingenting, eller? Bara för att jag gnällde över By Terrys doft. Den doftar ingenting. Har de plockat bort doften? Då är By Terry med i spelet igen, hörni. Jag hade också beställt By Terrys CC-palett som jag ravade om förra året, men den var tyvärr slut när ordern skulle skickas. Och det var ju synd då, men it is what it is. Den får vi testa i någon annan video. Den kommer säkert tillbaka i lager igen. Den var så fin förra året. Oh, min bas, oh my god. Okej, allting blev 1 miljard % bättre med concealern. Jag ska testa att lägga lite här. Där jag var som torrast liksom. Tur att det var i T-zonen så kan vi... Åh, oh, vilken fin mustasch. Oh, torrfläcken på hakan försvann. Yes! Okej, den här concealern. Här har vi det. Spontant tänker jag så här direkt. Om du är en person som bara har concealer så kommer den här, och inte vill ha massa annat, då kommer den här vara fantastisk. Eller om du har en lättare bas som den här. Alltså min bas ser löjligt mycket bättre ut än vad det gjorde en sekund sedan. Och då gillar jag ändå basen innan, men nu ser den perfekt ut. Det här kommer vara en sån jäkla people pleaser i sommar alltså. Det här är vinnaren i den här, jag tror verkligen det. Den här är så bra. Jättebra. Den kändes väldigt gul nu när jag blandat ut den not so much. Den lägger sig lite grann under ögonen. Personligen så gör typ allt det på mig. Och jag har inte satt den någonting. Så it's fine by me. Den jobbar också jättefint med svampen. Men applikatorn på själva concealern kan absolut funka och göra hela grejen också. För den är stor nog att liksom klappa in precis där du vill ha den. Liksom så här. Tills du är färdig. Jag tror verkligen det. Den här var väldigt bra. Nu är jag jätteglad. Den här var så rolig att testa. För att jag har ju verkligen tyckt om By Terrys produkter. Men jag har ju haft så svårt för doften. Men den här, så bra. Kolla lysten i min hud. Oh my god. I'm excited. Är det här vinnaren, tror ni? I think so. Låt oss inte fortsätta. Nu tänkte jag ta pudret och jag har till och med lagt upp de här i ordningen så att jag inte ska glömma. För jag har både kräm, highlighter och bronzer. Det här är en snackis och det är likadant varje sommar. Det här är Sensize Bronzing Gel. Den har SPF 6 i sig. I do not know what the point is. Men det är väl mest att de vill berätta då att det är lite solskydd i sig. Men det här är alltså ett bronzing gel som, alltså många använder det typ på kroppen etc. Men jag ska alltså använda den som en ren, åh, den är så lyxig. Sensai är så jävla lyxigt. Jag älskar. Skulle ni vilja att jag gör ett fullt face med Sensai, så skulle jag göra det. Jag valde den här fanns i lite olika färger. Jag valde den i, står det,
Soft bronze, och jag hoppas att den här är bra. Men folk använder den alltså på kroppen, i ansiktet, bara all over the face på sommaren, du vet, för att få lite bronzer liksom. Men vi får se. Ooh, it looks really promising. Jag tar en pensel här bara. Ooh, det här ser mycket lovande ut. Och applicerar. Oj. Alltså den här basen. Okej, älskar detta för det första. Den är otroligt lätt i konsistensen. Och då menar jag otroligt lätt. Det är verkligen en gel. Och det ser ut som att den här kommer gå riktigt, riktigt bra ihop med basen. Men wow, det bara säger, kolla bara. Slurp eller slurp, jag gjorde ingenting där liksom. Den bara försvann och jag ser bara så naturligt bronsad ut. Åh, det här hörni, den här och concealer, den har vi vinnaren hörni. Jag säger det redan nu alltså. Det spelar typ ingen roll. Vad det är, så det är. Borsten käkade lite grann, så jag ska ta lite till. Valfri fluffig pensel tycker jag är bäst till en sån här typ av produkt. Det här är en sån här typ av produkt som jag skulle älska att ha i mitt makeupartist-kit alltså. För det här är fint på alla. Kolla vad mjukt det blir. Oj, oj, oj. Lite på snoken. Åh! Min bas! Snälla! Jag har inte sett så här fräsch ut sedan 94. Margareta ett år gammal. Holy shit. Jag kan säga er att om ni är sugna på basen från Bare Minerals, då måste ni ha Sensayen också. Det här är helt sjukt vad fint de går ihop. Och den här concealern är så fin. Alltså, min hud just nu. Alltså, kolla lysten. Alltså, kolla lysten! I'm very excited alltså. Jag älskar färgen jag valde också. Den fanns i två stycken mörkare också. Om man vill ha lite mer tint. Men det här blir perfekt på min pale ass. Jävla vad exalterad jag är nu. Nu ni, när jag är igång. Det här är också ett nysläpp faktiskt. Det här är Hourglass. Deras Vanish Blush Stick. Och den här var i topp, men inte i topp, för jag hade tänkt använda den här från början, men jag ville inte fuska. Men jag hade ju beställt då By Terry CC-paletten som rouge, men den kom inte för att den var slutsåld. Så, jag kommer använda den här, och den var inte i topp 6, men den var fortfarande bland de högre, men inte i topp 6. Men det här är färgen Sacred, och den här fick jag i ett PR-utskick som Skin City hade nyligen med deras vår- och sommarnyheter. Åh, färgen. Jag har sett så många testa den här nu då. Men jag har inte själv fått, eller liksom inte hunnit än. Oj då. Den var väldigt pigmenterad. Blush, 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 blush. I really, oj, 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 vad blush. Jag älskar kräm. Jag älskar krämprodukter. Oj, vad fin. Oj, oj, oj. Oj, oj, jag ska vara så fin i sommar. Oj, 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 Skin City, ni gör mig så fin i sommar. Oj, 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 det här är ju drömmen hörni. Det här är på riktigt, den här basen just nu är min sommardröm. Jag kan säga att de här rougen var jävligt pigmenterade. Och då menar jag, satan. Men varje gång jag har mycket rouge, då säger ni alltid, wow, vad fin du är med mycket rouge. Och jag tänker, gud, jag ser ut som en clown, och varje gång, oh, ni bara älskar det. Så, jag ska låta det vara mycket blush, alltså den här basen just nu. Holy fuck, den här var jättefin, jättefin färg också. Lite för pigmenterad för min smak, ärligt talat, löjligt mycket pigment. Men, kanske på en mer fulltäckande bas. Här blir det bara, tycker jag själv, extremt skrikigt för att jag har liksom en så himla låg. Alltså gud, jag känner mig så fin i det här. Fan. Jag har inga fler krämprodukter. Jag har ett puder här från Filorga. Och jag tänker inte pudra den här basen mycket. Men jag har ju ändå valt den till den här videon. Så jag får väl öppna den och prata om den. Det här är ett translucent setting powder. Det ser ut som ett HD-puder som är väldigt, väldigt lätt på huden. Det står så här då. Nu ska vi se här. Flash Nude Powder. Pro Perfecting Translucent Powder. För en flawless bare skin effekt. Och jag har testat hudvård från Filorga. Jag visste inte ens att de hade smink. Har ni hört något så galet? Åh, gud, vilken lyxig paket. Oh my god, it's so fluffy. I really like it. Jag börjar med att ta penseln som jag ska ta med pudret och bara... Den har satt sig så liten då, den här concealern.
Och den har typ torkat ner, ärligt talat. Hade det varit en vanlig dag så hade jag typ inte satt den här. Jag tar bara jättelite puder och sätter här inne framförallt, liksom som en liten triangel här under. Och jag tar väldigt lite pulver. Tar väldigt lite puder för att det inte ska bli kakigt. Snälla. Andra ställen som jag gärna lägger sig lite i är mina laugh lines. Nu hade jag inte gjort det, men det kanske kommer göra det under dagen. Så jag lägger lite där. Sen brukar jag vanligtvis lägga lite på näsan. Men den ser inte superoljig ut. Och jag ska inte göra världens så här jobbigaste grejer idag. Så därför så låter jag det vara. Men pudret känns bra. Det är som sagt, när det är en sån här bas som jag verkligen inte vill sätta så mycket, för den är så fin. Ja, fast den satte jävligt fint. Och vad jag ser så är det inget typ av white cast. Alltså den har inte lämnat någon, den har inte ändrat färgen, ingenting. So that's pretty promising. We will see. Men det ser bra ut, det ser jäkligt bra ut. Hasså min boss. Men, ni känner mig. Och jag vill ha highlighter. Och jag har det från Hourglass. Och jag har en Ambient Metallic Strobe Lightning Palette. Jag har massor utav produkter från Hourglass. Jag älskar Hourglass. Men jag har ingen highlighter. Kolla. Nu har jag det, den är så fin. Och den här skickade de med i paketet. Det här är Make the Makes Sheer Highlighter. Alltså ja, det här är ju produkter för en mindre förmögenhet. Så låt oss säga att ni är inte de enda som kommer eller har spenderat pengar på Skincity den här veckan. Det här är i alla fall Sheer Highlighter och den är så mjuk ifrån dem. Så jag tänker att jag använder den. Jag börjar med den här mittenfärgen här. Den är väldigt mjuk och extremt fluffig. Så att det inte ska, och kolla. Jag vill inte ha en helt sjuk highlighter. Åh, vilken mjuk pensel. Jag gillar verkligen Make the Makes penslar. Alltså de är verkligen så bra. Kolla. Åh, gud! Jag ser ut som att jag har varit på Ibiza. Den här är så mjuk, den här var så trevlig. Jag bara, jag ska inte ha en så stark glow. Men fuck that, I'm going for it. Medan den där torkade in lite så släppte jag ut mitt hår. Jag vill bara säga att det här var lockat i morse. Men det här paketet var en liten bit bort, så jag var tvungen att gå ut i regnet. Och nu är det inte längre rockigt. Alltså min bas just nu, det är på riktigt, det är ett jävla skämt. Det är länge sedan. Ja, jag skulle vilja säga att det är fan länge sedan som jag testade en färgad dagkräm som sitter så här fint. Det skulle vara Fenty Skin då. Annars det här är ett skämt alltså. Hourglass Confession Ultra Slim High Intensity Refillable Lipstick är next. Och de här har jag velat ha sedan de släpptes. Men du vet, de kostar ju en mindre förmögenhet. Åh, den här är så tung. Det här är alltså ett vapen, en sexleksak, ett läppstift och en tyngd till dina brev. Du kan också sprätta breven med dem. Det här är i färgen. Ja. Ah, the first time var det. Nu ska vi se. Oh, den ser ganska ljus ut. Kanske hade behövt en läpppenna till den här. Låt oss testa. Nej, kanske inte. Med min vanliga favoritläpppenna. Eller mitt favoritgloss. Då hade det här varit en dröm. Får jag fuska och gå och hämta ett gloss? Jag gör det ändå. Den här var jättefin. Super super fin, men den är lite för ljus på mig på egen hand. Det är något jävla hårstrå här, jag får panik. Jag kom på att vi kan använda det här. Det här är också från Make the Makes, deras nya, det är Lipid Lip Balm och det här är i färgen Go Fudge. Gud, vad det är något där som stör mig. Och den ger bara lite mer färg. Det är ett läppbalsam. Men ser ut som ett läppglas och de har precis släppt dem här. Mm, och de är högt upp på bästsäljiga grejer, men jag hade dem ju redan hemma. Ja, snälla. Jag ser ut som en jävla babe. I'm just saying att jag ser ut som en babe. Mm. Alltså så himla bra test. Det som jag är mest skeptisk åt är ögonskuggspaletten. Den är fin, det är bara ingenting som jag kommer sträcka mot. Jag menar, den ser skitfin ut nu, väldigt mjukt och sotigt. Men... alltså otroligt lätt att jobba med, så gillar man det så kommer man tycka om den. Jag älskade ögonbrynspennan, basen, snälla. De här jävla tre gudarna ihop alltså. Vilken jävla grej. Ser så mycket fram emot att leka med dem mer.
Men concealern, concealern måste vara det bästa i det här testet. Så himla trevlig concealer alltså. Den här ser jag fram emot att testa på egen hand, på, med andra produkter. Alltså den är så himla bra verkligen. Och jag som sagt, det var 100 fair. Också sjukt trevlig. Allt jättebra. Jag kommer att lämna här under videon lite andra rekommendationer som jag tycker kan vara värt att kika in på. På Skin City kommer lägga sig min egen liten ruta. Skin City är ju fantastiskt kul och 20% är ändå 20%. Och de har en hel del saker inkluderade som vanligtvis inte brukar vara inkluderade. Typ som Paula's Choice och så. Det här är inte ett samarbete. Jag säger bara det här som ett genuint tips. Så, tack för att ni tittade på dagens video. Jättekul, jag känner mig svinfin. Ha en fantastisk dag och sen så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!